Det förekommer ibland löst prat om så kallade borgerliga friheter. Men det är ju våra friheter det är frågan om, som vårt folk med möda tillkämpat sig och som vi socialdemokrater alltid till det yttersta kommer att försvara. Vi har Jens Henriksson, statssekreterare i Finansdepartementet, idag vd för Stockholmsbörsen. Vad sa du, 400? 450. 450 000. Mm. Erik Åsbrink, finansministern, rådgivare åt Goldman Sachs. Pär Nuder, finansminister, rådgivare åt EQT. Men det är tack vare att kniven sitter kvar i bröstet som en korg som han har överlevt. Så har vi Thomas Östros, vd för Bankföreningen. Försvinn härifrån, säger jag, annars ringer jag polis. Så det är inga duvungar. It's amazing how much respect you get from someone when you're holding a gun to their head.